Ska vi se vad det här kan vara. Det här tror vi sen. Så vi kallar det splittningsskydd. Skyddsrum. Troligtvis har det varit förbunden med. Här är den låst. Tråkigt. Ja, så är det när. Det är samma där. Ingen som har försökt bryta sig in. Det visar ett tecken på att det är inte så många som har besökt det här. Om en del. Ja, det var ett annat ledningsrum och ett skyddsrum. Kanske ammunitionsförråd. Ja. Så var det med det. Där har de helt mat. På den tiden.